¿Qué te gusta? Så kom jag att sända min julkalendern första gången. Mikes julkalender första gången. Här på min YouTube-kanal. Och då kommer jag använda... Oj, vänta, jag kommer. Då kommer jag använda den här. Där jag kommer lägga saker. Så ser den ut. Jag öppnar den här. Då ser jag så här. Här kommer jag ha saker. Och ja, det är jag själv som väljer saker här i. Och det är bara jag som vet vad jag är för saker. Och ni kommer gissa vad det är för saker i lucka 1, lucka 2, lucka 3 och så vidare. Och den 1 december så syns vi på YouTube. Jag kommer sända, inte live tyvärr, jag vet inte hur man gör det, jag har inte gjort det förut. Men jag kommer sända det här samma dag. Så kommer jag lägga upp den här tidsgrejen klockan 18.00 varje dag. Så kommer jag göra det här klockan 18.00 varje dag. Kommer jag ha min julkalender klockan 18 varje dag. Fram till julafton. Så kommer jag ha det här. Så, men gillar det här? Tryck den upp. Tryck på klockan. Så får ni se filmen så får ni om. Varför inte när jag julpyntar förra året och julafton? För då finns det på YouTube-kanal även julafton här. Så. Ha det så bra med varandra och